Hej på er, jag hoppas att ni mår bra. I den här videon tänkte jag göra en update på mina växter. För som ni vet har jag börjat ett nytt jobb och jag har inte alls samma tid som jag hade tidigare. Samt att vi börjar ju faktiskt gå mot vinter nu. Så jag tänkte att det kunde vara kul att bara få en update för mina växter och hur det går för dem. Så första växten är min älskling, min Calathea orbifolia. Den växer som bara den. Jag har faktiskt aldrig varit med om att de får så mycket nya blad. Men detta bladet är helt nytt. Vi har ett blad här som är helt nytt. Och ja, den trivs väldigt bra. Jag har nyligen flyttat hit den för den behövde mer plats. Och jag har ingen luftfuktare precis här. Men jag har faktiskt beställt från, jag tror det var eBay, en sån här jätteliten luftfuktare. Så tanken är att den ska stå här så att de liksom kan få lite mer luftfuktighet här borta. Tyvärr har jag börjat få problem med att kanterna blir gula på bladen. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Jag har haft problem med att många av mina kalaterer har fått väldigt mycket gula blad. Men den har, ja här kan ni se, den fortsätter att ge mig nya blad så att jag bryr mig inte så mycket om det faktiskt. Det kan vara så här, men skulle det vara så att hela bladet liksom börjar bli gult, ja då kommer jag klippa bort det. Och bredvid så har vi min Calathea Majestic White Star. Den mår hur bra som helst. Och är så himla fin. Jag älskar ju de här rosa detaljerna. Men det finns absolut ingenting att liksom anmärka på. Den mår jättebra. Och jag tror mest liksom att problemet kanske är att de behöver lite mer luftfuktighet här borta. Men det kommer min lilla luftfuktare att fixa. Och här borta så har vi min Calathea Misto. Och den mår också jättebra. Jag har ju inte kvar så många Calatheor längre. För jag har faktiskt gett bort och sålt en hel del. För jag har börjat tröttna lite. Så de jag har kvar nu, det är verkligen så här favoriter. Här har vi min Lancifolia. Och den mår hur bra som helst. Den är väldigt, väldigt enkel. Kan varmt rekommendera den. Plus jag tycker den är så himla fin. Dock så har vi det här bladet. Men det har varit skadat rätt länge. Så att, ja, jag bryr mig inte om det så mycket. Och här bredvid har vi min Leopardina. Den mår också väldigt bra. Dock så tror jag inte att Leopardina trivs speciellt bra hos mig. Det här är min andra. Den första jag hade fick trips. Och den här ser lite dassig ut. Men jag har precis flyttat den hit så jag hoppas att den kommer trivas bättre här. Och sen tänker jag att vi går över till min hylla. Här har vi min Philodendron White. Nej, min Philodendron Silver Sword. Så heter den. Phil växte ju förut här och så växte han upp hela vägen. Men jag valde att klippa ner honom. Och sen dess har det inte hänt ett skit kan jag säga. Men han mår bra. Bladen är liksom starka och fina. Men det har inte börjat växa någonting. Men det kan ju också vara för att vi inte är inne i vår, tänker jag. Men han mår bra i alla fall. Så länge så får det vara så. Här har vi min stackars Maranta som var så fin när jag fick den. Och nu ser det bara ut som en stor katastrof faktiskt. Jag vet inte riktigt. Den har fått mycket gula blad. Den här delen bara hänger fast den lever. Så att jag vågar inte klippa mer heller. För jag har tagit skott på den och satt i. Men jag tror inte att den gillar det. Däremot har jag ju lite sånt här att det börjar komma upp nya skott och sådär. Så att jag låter den bara vara där. Så får vi se. Sen som jag berättade tidigare så har jag fortfarande problem med att bladen blir så här på mina växter. Vet fortfarande inte vad det beror på. Här har vi min Manjula. Och ja, det här problemet har jag faktiskt haft sedan jag fick den. Eller köpte den menar jag. Att bladen blir bruna väldigt, väldigt enkelt. Och jag vet inte varför. Jag låter den torka ut ordentligt mellan vattningarna. Men det fortsätter bara bli brunt. Så har ni tips får ni jättegärna lämna det. Bredvid den har vi min Marble Queen. Och den mår så himla bra. Och den är så himla fin. Alltså jag älskar ju verkligen att bladen är så himla olika. Att det är rätt mycket så här varianter av dem. Här har vi min Srumanti Magic Star. Och den har jag faktiskt haft lite problem med. Men den verkar ha kommit tillbaka nu och mår mycket bättre. Den har gett mig några nya blad. Tyvärr var den lite crispy när jag köpte den. Men ja, det går bra i alla fall.
Och här har vi min Philodendron White Princess. Alltså titta. Look at that leaf. Alltså gud vad fint det här bladet är. Jag tror dock inte att det nya kommer vara lika variegated. Ser inte ut så. Men det går bra för den här. Det här är första bladet som jag har fått. Så vi får se vad som kommer härnäst. Här har vi min Philodendron Scandens. Tror jag. Jag kommer inte ens riktigt ihåg vad den heter. Men jag tror det, att det stämmer. Och den växer som bara den. Alltså den är helt cray cray. Men jättefin och den trivs superbra. Här bredvid har vi min Calathea Majuk. Kana tror jag de heter. Alltså gud, man märker att jag inte håller på med växter lika mycket längre. För jag kommer inte riktigt ihåg vad de heter. Men den här har faktiskt fått några gula blad som jag har klippt bort. Men annars så mår den väldigt bra. Förhoppningsvis så kommer jag få lite fler blad till våren. Och här har vi min Calathea Freddy. Den mår toppen, för kolla här. Den fortsätter att producera nya blad till mig. Och den har vuxit rätt mycket sedan jag köpte den faktiskt. Men den här är också en favorit och den är väldigt, väldigt enkel. Här uppe har vi min Home Alone. Och den, ja, ni ser ju storleken. Den växer som bara den. Trivs jättebra, är superenkel. Och den här kan man ju hitta lite överallt nu. Och här har vi min Skindaptus Pictus Silver Anne. Och den mår också super. Producerar nya blad i stort sett nästan hela tiden. Så ja, superkul att den mår så bra. Här har vi min aloe vera. Jag har ju som ni vet klippt av lite av den, eller ja, rätt mycket. Men den växer ju som vanligt. Alltså den slutar ju aldrig växa. Så den står här i köket. Här har vi en liten, liten bananplanta. Den är super liten. Men ja, den mår också bra. Det är det sista skottet jag har. Jag gav bort min bananplanta till min mamma så att hon har den stora. Här har jag en orkidé som snart ska börja blomma, vilket jag är super excited för att ja, de två första som jag hade nu som började blomma, de hade vita blommor. Så min mamma fick dem, men jag hoppas ju att den här har en väldigt fin och speciell färg så att då behåller jag den. Här har vi en till orkidé där det inte händer så mycket nu. Och här har vi min bjässe. Alltså ser ni? Det här är helt galet hur mycket bladen har. Dock så hoppas jag och jag tror att jag har rätt. Att det här är en blomstäng eller vad man säger. Så jag hoppas verkligen nu att jag kommer få blommor på den här. Den har jättefina blommor. Men luftrötterna har vuxit enormt på den här. Alltså ni ser ju hur mycket luftrötter det är. Helt galet. Sen har vi en till orkidé och en till orkidé. Jag väntar ju för, som sagt, för att de här ska få blommor. För att jag har ingen aning om vad de har för blommor. Och sen har vi min Peperomia Raindrop som står här. Och den har vuxit så mycket. Alltså det är helt galet. Och den fortsätter att få en massa nya blad. Här har vi min Skindaptus Pictus Exotica tror jag den heter. Den trivs superbra på den här väggen. Alltså den har vuxit rätt mycket, vilket är superroligt. Här har vi min Lins Peperomia som växer förbi krukan äntligen. Här uppe har vi min Gud, jag kommer inte heller ihåg. Jag tror de heter Neptinus, något sånt där, Gaia. Och de här kannorna är ju, alltså de är lika stora som min hand. Det är skitsvårt att filma i motljus, men jag hoppas ni förstår hur stora de här är. Och det är en av mina senaste, jag kunde inte låta bli när jag såg den i butiken. Här bredvid har vi en Peperomia som också växer, vilket är super. Och sen har vi min första Neptinus Gaia. De är exakt likadana. Men när jag såg den med stora kannor kunde jag inte låta bli den. Så den har också påväxt en massa. Här har vi min Calathea Alberti. Och ja, det är inte mycket kvar alltså.
Jag vet inte riktigt vad det är, men han har inte mått speciellt bra. Så jag har nyligen flyttat honom till fönstret. För att många säger att Calatheo inte vill ha ljus. Jag håller inte riktigt med. De gillar ljus. Här har ni min Skindaptus Trebbi. Och som ni kan se här så har den precis fått ett nytt blad. Då vet jag inte varför vissa blad får hål i sig. Om ni vet det får ni jättegärna berätta varför. Men den trivs så himla bra, den har verkligen återhämtat sig så himla fint och det bara växer en massa. Och det gör det även här på min watermelon. Alltså kolla här liksom. Så roligt. För er som inte vet så råkar jag ju övervattna de här två, men de återhämtar sig jättefint. Och vi ska bara ta och rotera den här så att den får ljus åt alla håll och kanter. Jag är väldigt noga med det nämligen. Och här bredvid har vi min Calathea Flamestar som jag höll på att förlora. För att alla blad bara blev pissgula helt enkelt. Jag fick klippa bort dem. Men här ser ni tre nya blad. Och vi har ett nytt blad där. Och vi har även ett nytt blad här. Så himla roligt att den har återhämtat sig så mycket. Jag är superglad och det här är en av de finaste Calatheorna enligt mig. Jag tycker den är helt magisk. Och här bredvid så har vi en till köttätande växt. Jag älskar de här med kannor. Jag tycker de är så himla söta. Det här är inte samma sort som de som hänger över här. Vilket är kul för jag vill ju inte ha samma på alla. Men ja, den här är så miniliten. Om ni kollar min hand i jämförelse så ser ni hur liten den är. Och sista växten här i fönstret är min nervkalla. Och den växer så himla mycket. Och just nu så håller den på och blommar. Inte världens finaste blomma, men så är det ibland. Men det är väldigt kul att den trivs. Jag tror det här är tredje eller fjärde blomman som jag har fått på den. Och mitt bästa tips är att ställa dem så ljus som möjligt och vattna endast när de är uttorkade. Då trivs de som bäst. Och de är så enkla, superenkla. Här nere har vi mitt monster som jag kallar honom. Min Calathea Helen Kennedy. Han har fått ett nytt blad precis. Och ja, jag behöver nog inte säga att han trivs för jag tror ni förstår det på storleken. Det går superbra. Han står ju precis under luftfuktan. Och här har vi min Monstera som växer så det knakar. Här är det senaste bladet och det är snart helt färdigutvecklat. Men jag tror att den är i behov av att planteras om för jag tycker att det här bladet är litet. Alltså om man jämför med det första bladet och även det tredje bladet. Men den är ju inte klar än så det kan hända att den växer på lite mer. Och bredvid här så har jag min Calathea Sabrina. Som ni ser, nytt blad här. Och den är superglad nu när jag har flyttat den till luftfuktan. Här uppe har vi min Gullranka. Och den mår också jättebra. Den växer lite sekt tycker jag. Men det känns som att den fokuserar mer på att växa uppåt än liksom neråt. Men ja, det går super där med. Här på bordet har vi min Stromanti Triostar och den har jag tyvärr haft lite problem med. Jag har nyligen flyttat tillbaka den till bordet men många blad blev gula och det tråkigaste av allt var att mycket av de här vita delarna blev missfärgade på den. Här kan ni liksom se det. Inte alls speciellt fint. Men nu hoppas jag att den ska må mycket bättre. Nu när jag har flyttat tillbaka den till bordet. Där den får väldigt bra ljus och den är nära luftfuktan. Den sista växten som jag ska visa är också den senaste. Och det här är en ormbunke. Jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Men den heter Birdnest på engelska. Och den är helt underbar. De här bladen är rätt hårda som ni kan höra och den kommer inte frasa ner för mina andra ormbunkar de frasade så himla mycket, alltså tappar massa blad och jag hoppas den här kommer trivas mycket bättre. Men jag hoppas att ni tyckte om den här lilla uppdateringen. Jag ska verkligen försöka göra så mycket videos jag kan men det är svårt att kombinera liksom 7 olika sociala medier med ett vanligt jobb och så har man familj och vänner man ska umgås med så jag hoppas ni har förståelse. Glöm inte att tumma upp den här videon ifall ni tyckte om den och så får ni ha det jättebra.